Wow, titta vad snabb jag är! Jag är snabbare än vinden! Ingenting kan stoppa mig! Förutom en vägg! Wow! Så vi ska den här videon spela Rage Runner, vilket är väldigt intressant. Tydligen ska man ragea lite när man spelar det. Och jag vet inte riktigt, man ska ta sig till slutet av banan innan minuterna har gått ut. Ni har sett liknande spel tidigare som jag spelat, eller hur? Wow. Okej, man dör när man landar på den här. Men vi ska försöka ta oss till slutet på ett eller annat sätt utan att ragea på... Oh, nej. Jag klarade av det. Det var helt... Oh, nej. Vänta nu, varför är jag så här dålig för? Jag känner mig jättedålig nu. Okej, där är det lugnt, där är det lugnt. Boom, okej, nu ska vi bara ta höger. Så vi ska nog hoppa runt den här rackabajsaren. Nice doodle! Det värsta är att man inte riktigt vet vart vägen tar vägen, så att säga. Hur långt har vi kommit? Okej, vi har inte kommit någon bit alls nästan. Och dör man så måste man börja från början. Okej, det är inte särskilt kul faktiskt. Men, det... Okej, bra. Vänta, vad är det där för någonting? Varför är det lava där borta? Okej, strunt samma Tobbe. Fokusera på din grej nu. Och din grej är att inte dö! Och boomly bang! Vänta nu. Vi flyger uppåt. Vart ska vi nu? Jag vet inte riktigt vart du ska. Oh, vi ska ditåt. Kan vi studsa en gång till? Yes, det kan vi. Nej. Jag kommer inte klara av det. Nej! Lyckan är Jeff! Jag vet att det heter Jeff. Du behöver inte säga det. Ah, du menar... Ja, alltså, jag heter Jeff. Jag tror också att de vet att det heter Jeff faktiskt. Jag vill ha min egen merch! Vi jobbar på det, Jeff. Okej, vi jobbar på det. Ja, du behöver inte vara så med i gången, okej? Vi försöker fixa till merch till dig, jag lovar, okej? Okay? Ja. Okej, då är det bara börja om från början då, som sagt. Och det kan ju bli faktiskt som så att det kommer bli ganska mycket skrik i den här videon. Så om du vill undvika det, sätt på dig hörlurar. Nej, hörselkoppar. Okej, för nu här kan bli riktigt mycket rage, det är sak som säkert. Det är synd också, vi har bara 1 minut och 10 sekunder kvar på oss att klara av den här banan. Vi får se om vi faktiskt gör det. Jag tror att om vi ska kunna klara av den här banan innan tiden går ut, då måste vi klara av den här rundan, så att säga. Vi får inte dö någon gång. Woo! Okej, nu har vi kommit fram dit vi kom förut och kom ihåg att du ska hoppa och flyga in. Okej, jag tror du klarar det. Yes, du klarar det. Okej, samma sak igen. Hoppa och flyga in. Yes. Nej, jag hoppade för högt den här gången. Rackars bananer. Okej, då har vi en ny karta här och jag börjar precis som alla andra från början här och då ska vi se. Jo då, ingen fara, vi ska uppåt. De här trapporna är lite småknepiga, men vi klarar i alla fall. Och nej, det där var dumt, nej! Okej, vad säger ni hörni? Det känns som alla här har gett upp. Alla bara står still. Alla tycker att det är värdelöst att spela här. Man dör hela tiden. Men, inte vi mina vänner, för vi har alltid glöden på rätt ställe. Vi köttar på, vi har inga problem med att köra på fast det är tungt. Vänta nu, varför känns det som att gravity är väldigt, väldigt hög? Vi liksom flyger väldigt... Okej, är det någon som har slagit på gravity här? Jag tror nästan det. För det känns som att vi liksom har så mycket tid uppe i luften. Okej, tror jag samma. Det är bara bra för våran del. Boom! Okej, hoppa vidare. Okej, nu börjar jag faktiskt bli lite nervös. Vi har typ inte ens kommit första biten än. Men! Grejen är den. Alltså, är det någon som ens klarar av sånt där? Ska vi upp i den här nu? Wow! Okej, vänta, vi ska upp igen. Woo! Okej, upp i den här lilla tuben på något vis. Okej, där drar vi igenom. Okej. Jag tror vi kommer kunna klara av den här biten i alla fall. Åh, nice. Det gäller att inte slå i huvudet upp i taket så att man ramlar ner. Det hade ju varit lite dumt. Okej. Yes, vi klarar det. Åh, nej, det bara blir ännu svårare nu. Alright, doodle. Vi är faktiskt en av de som ligger nästan längst fram i det här spelet. Jag tror vi ligger 3 eller 4. Möjligtvis 4 ligger vi nog. Men det är lite coolt ändå. Att vi ligger så pass långt. Åh nej, kan vi hoppa på några gula? Jag hoppas det. Okej, det kunde vi. Nice. Alright. Hoppa. Okej, 5 minuter kvar har vi. Det borde vi kunna klara. Vi är nu snart halvvägs faktiskt. Nice doodle. Okej, jag gillar det. Men jag får inte bli för nonchalant nu. För nu har det varit ganska enkelt ett tag. Men jag får inte bli för nonchalant. För då finns risken att jag kommer göra ett så här superenkelt misstag och tvärdö. Och det vill man inte. Det vill man inte, mina vänner. Och boom. Okej, vi ska upp igen. Okej. Vi kollar. Bam. Nice. Vi flyger. Och sen ska vi studsa på den här igen, tror jag. Okej. Landa rätt nu, Tommy. Bam. Nice. Vi flyger framåt. Där borta ser vi slutet till och med. Nice. Nu börjar det faktiskt likna någonting här.
Okej, upp här. Oh, okej, jag såg faktiskt inte att det var håligheter i den här. Jag tror vi får ta en i taget så att vi är på säkra sidan. Vi ligger trea just nu. Riktigt schysst. Okej, vi landar på den här lila. Boom. Och jag vågar inte chansa, så jag vågar inte chansa på att liksom bara köra, utan nu har vi kommit så långt fram så att nu vill jag verkligen försöka klara av det här. Okej. Och hörni, för att ge mig lite stöd och extra... Nej! Vänta, va? Vänta, vi behövde inte börja från början. Var det checkpoint här? Eller vänta, vilket håll ska vi åt? Jag tror hitåt. What? Vänta, överlevde vi? Hur är det möjligt ens? Jag såg inte vad som hände för att jag var så himla förtvivlad över att vi dog. Men vad var det som hände, mina vänner? Wow, okej, den här är faktiskt lite småknepig, det måste jag erkänna. Men jag tror vi har koll på den. Jag vet faktiskt inte vad som hände där. Bra. Strunt samma. Vi ska se, jag måste ta det väldigt försiktigt här. Så ja, okej. Ett steg i taget, vi är snart inne i den blåa zonen, mina vänner. Och det är alltså den sista zonen. Wow, kolla in det här. Och boom, bang. Okej, jag börjar bli väldigt, väldigt osäker på om jag kommer klara det här nu. För jag litar inte riktigt på mig. Okej, vi landar i mitten här, boom. Okej, röver de här vita så är det kört alltså. Åh, nice. Åh nej, hon dog precis innan den blåa zonen. Och du ser, jag tror vi kan hoppa över den här. Om vi har riktigt tur, kom igen Tommy. Yes, det kan vi. Okej, vi ska se det. Vi ska bara flyga upp, tror jag. Och sedan så är vi snart i mål. Alltså, det är inte alls långt kvar. Vi kan hoppa över de flesta här. Jag tror vi kan landa här borta, hoppas jag. Okej, jag tror nästan vi kanske klarar det här. Jag vet inte riktigt. Kom igen Tommy. Det är den sista tunneln bara. Och det är 1 minut och 20 sekunder kvar. Jag tror vi kommer klara av det här. Jag ser ljuset i tunneln i alla fall. Kom igen Tommy, spring. Vänta. Yes, vi klarar det, mina vänner. Rackars bananen, var bra. Jag trodde aldrig att jag skulle klara av en bana i det här spelet, men det gjorde vi. Vi är helt oövervinnliga.